Hej, välkommen tillbaka igen. Det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom Holmströms böcker, matte 2. Handlar om ekonsystem med additionsmetoden. På engelska heter den här egentligen elimination method. Det betyder att du ska bli av med en av de variablerna, antingen x eller y. Jag ska visa hur man gör det genom att lösa de uppgifterna som finns i boken. Okej, häng med. Vi ska prova här. Till exempel, den som du ska tänka hela tiden är att du ska ha positiv och negativ. En av dem. Så en positiv och en negativ. Och sen, du ska titta att de har samma konstant koefficient. Så plus y, minus y, alltså de har bara ett som konstant koefficient. När man har gjort det, då kan man addera redan. Så kan man addera den här. Så ibland behöver man också subtrahera, men vi säger addera just nu. Så att den här blir 0. Så har vi 5x är lika med 20. Dividerar vi med 5, dividerar vi med 5, så har vi x är lika med 4. Då har vi svarat redan i a, har vi redan svarat x. Det är ju 4. Sen för att lösa y så kan vi använda vilket av dem. Oftast undviker vi ne negativ så använder jag 3x och därmed y är lika med 14. Så är det minus 3x där, minus 3x. Här är y är lika med 14 minus 3 multiplicerar med 4. Alltså det är 14 minus 12 så har jag y är lika med 2. Så här är y är lika med 2. Okej. I b så har vi x och y. Då har vi den här. Blir 0 om jag ska addera den. Så har jag 8x är lika med 16. Dividerar med 8. Dividerar med 8. Så har jag x är lika med. Den här blir 1. Så har jag lika med 2. Så x är 2. För att lösa för y. Så kan jag använda som sagt, jag vill inte ha negativ, så använder jag 3x. Och därmed 2y är lika med 7. Så drar jag båda led med 3x. Så har jag 2y, den är 0 nu, är lika med 7 minus vad är x? 3 multiplicerar med 2, det är ju 2. Så 2y är lika med 1. Vi drar båda led med 1, med 2. Förlåt. Så har jag y är lika med en halv. Så har jag en halv här. Väljer ni att skriva 0,5, det är också okej. Okay.